Välkomna tillbaka till min kanal. Idag så tänkte jag att vi ska planera hela denna vecka tillsammans. Som vanligt så kommer jag börja med att sätta ut alla de här klistermärkena som jag använder för att markera att det läggs upp en video den dagen. Idag så använder jag de här från Personlig Almanacka. De är i samma färg. Det är lite det jag vill att de ska vara. Sen vad det är för något tecken på dem bryr jag mig inte så jättemycket om. Jag försöker bara använda upp de här jag har så att jag kan köpa nya senare. Och precis som förra gången när vi planerade tillsammans så kommer jag bara skriva vlogmas och sen datumet, för att som sagt, jag vet inte riktigt vad alla videos kommer att heta än. Så om vi börjar här på måndagen så ska jag redigera. Så det blir ett lila streck. Videon jag ska redigera, det är den som jag spelar in den här dagen. Och jag förväntar inte mig att jag kommer bli färdig med den dagen, utan jag får redigera på den dagen efter också. Att göra. Vi behöver åka och handla mat den här dagen. Och vi behöver även köpa något form av typ smörgåspapper eller något annat. Kanske bakplåtspapper, för att jag ska göra julgodis och jag vill använda det för att slå in dem. Och jag behöver skriva upp det här för att annars kommer jag glömma det. Jag ska gå på en promenad. Jag ska baka julgodis. Detta brukar jag inte skriva upp, men jag har börjat göra det nu för att jag mer ska typ kunna sprida ut det jämnt på en vecka. Men det är 15 minuters träning. Och jag brukar oftast göra lite olika övningar för min rygg, för att jag får väldigt lätt ont i ryggen. Den här dagen så ska jag även vlogga. Så det blir ett rosa streck där. Då kommer vi till tisdagen. Det blir redigering här också. Och det jag ska redigera är ju den 13 december, det som jag spelade in här. Jag ska även bli färdig med det denna dagen, så att jag kan ladda upp den. Och sen så ska jag även göra en visningsbild. Sen har jag lite små saker som ska göras denna dagen. Jag ska gå på en promenad som vanligt. Och den här dagen så ska jag faktiskt slå in alla julklappar. Den här dagen så blir det också att vlogga. Och de här två vloggarna vet jag ju ungefär vad de kommer handla om. Den här kommer vara bakar julgodis. Och den här kommer vara slår in julklappar. Något sådant kommer titlarna bli. Även denna dagen så har vi redigering på schemat. Det blir då den 14 december som ska redigeras. Och den här dagen ska jag göra ganska mycket saker, så jag tror absolut inte att jag kommer hinna bli färdig med redigeringen den dagen. Vi skriver att göra. Varje onsdag så byter jag ju alla sängkläder och tvättar dem. Antingen tar på samma som jag haft innan eller byter till några andra. Så det ska jag göra på denna onsdag också. Den här dagen så behöver vi också städa toaletterna. Jag ska gå på en promenad. Sen även denna dagen så ska jag ha den här 15 minuters träningen. Och jag kör 15 minuter för att jag tycker det är så extremt tråkigt att träna. Så efter 15 minuter så har jag det så jävla tråkigt så jag kan liksom inte fortsätta, för att jag tycker det är så tråkigt. Så jag kör bara 15 minuter så får det liksom vara bra att räcka. Den här dagen ska jag även spela in. Och jag vet att förra veckan så skrev jag ju att jag skulle spela in min hårrutin. Men det blev aldrig av. Jag fick planera om lite. Så att den här veckan ska jag spela in hårrutinen istället. Nu har jag gjort alla de här tre dagarna, så jag tänker att vi kanske ska sätta lite klistermärke, för att jag har ju massa såna här. Så jag tänker att jag kanske ska använda dem lite. Kundvagnen här på
och köpa mat. Alltså innan när jag planerade så använde jag jättemycket klistermärken och sånt här. Andra klistermärken, de här små. Men då hade jag inte så mycket att alltså göra om dagarna för att jag jobbade samtidigt. Och liksom jobbet jag hade var ingenting som jag behövde planera själv in vad jag skulle göra, om ni fattar vad jag menar. Och så blir det liksom ingen tid över till att göra saker precis under dagarna. Så då var det mycket mer utrymme till att liksom göra min kalender fin. Men nu så behöver jag faktiskt skriva upp ganska mycket, för det, som jag sa i förra planeringsvideon, så kommer det komma mer saker som jag kommer behöva göra, som jag kommer på. Och då tycker jag om att ha plats till att kunna skriva till saker. Min kalender är inte så fin just nu, men så får det vara. Det är typ inget klister på mig. Kolla, de är helt så här. De bara, what the fuck, de bara ramlar av. Nej, det går inte att använda. Kan jag använda någon av dessa någonstans kanske? Nej, alltså de här är helt, kolla. Oj. Alltså om ni ser, de bara så här ramlar av. Jag tror de är så gamla nu så att alltså klistret har slutat fungera. Då tycker jag att vi går vidare till torsdagen här. Även denna dagen. Åh, gud vad snett det blev. Alltså, jag kommer typ inte kunna titta på denna sidan bara för att det blir så snett. Det är jättesvårt att dra raka streck när man inte, alltså så här, kan vända på boken. Men då ser ni ju inte vad jag gör. Redigera. Och det som ska redigeras, det är ju den 14, för att jag blir inte färdig med den där. Så jag får fortsätta denna dagen. Och här ska jag faktiskt bli färdig med den, så att jag kan ladda upp den. Och jag ska även göra en visningsbild till den. Som vanligt så blir det en promenad. Och sen här så ska jag även få in den här 15 minuters träningen. Och sen här den här dagen så ska jag faktiskt ta och rensa i min garderob. Pennans bläck börjar ta slut här nu lite. Men i januari så har jag tänkt att jag ska göra om i sovrummet och göra om helt i vår garderob och sånt här. Så då vill jag gärna att allting som inte ska finnas där är borta. Så då tänkte jag att det kan vara bra att börja på och rensa den nu redan i december. Så är det klart till att bara organisera om sen i januari. Den här dagen så ska jag också vlogga. Och den videon kommer heta något i stryk med rensa min garderob. Den här fredagen så ska jag ska spela in och planera med mig. Men jag ska också vlogga den här dagen. Jag behöver verkligen spela in lite mer nu, för att nu när det börjar närma sig mer julafton och sånt här, så kommer vi ju åka iväg och liksom till släkt och sånt här. Jag kommer inte vlogga alla de gångerna, så då behöver jag ju ha material som är förinspelat, så att ni kan få en video varje dag. Och den vloggen ska nog heta typ Häng med mig eller något sånt här. Så jag ska ju även redigera denna dagen. Och det jag ska redigera, det är videon jag spelar in. Och den ska bli klar så att jag kan ladda upp den. Och så ska jag göra en visningsbild. Det jag också ska hinna redigera denna dagen, det är min hårrutin. Och den ska bli klar så att jag kan ladda upp den. Och så behöver den såklart också en visningsbild. Att göra. Den här dagen så behöver vi köpa lite bakgrejer. Sen så behöver vi även köpa lite mat. Och jag ska gå på en promenad. Här. Gud, jag typ kom in i målbrottet. Den här dagen så ska vi julbaka. Tillsammans med Sebbes familj. Och vi ska vara här hemma hos oss och baka. Och jag ska inte filma eller något sånt den här dagen. Så det är liksom bara julbakningen som blir det som ska göras. Men jag tänker att jag kanske kan försöka hinna redigera lite på morgonen. Och då tänker jag att jag bara skriver allt som jag inte har hunnit med. För att som jag sagt tidigare, ibland så blir det så att jag inte hinner. Och då får du flytta sen
till nästa dag och så kanske jag inte hinner med någonting där, så flyttas det till nästa dag. Så det är skönt att ha dagar inplanerade där jag har tid att ta igen grejer. Och sen om det är så att jag inte har någonting att ta igen, ja då kan jag ju ta det lite lugnt. Jag ska även gå på promenad den här dagen och sånt också. Men de här rutorna är ju så jävla små så alltså det får inte plats någonting. Så det är skit i det. Sen här på söndagen så ska jag och Seb iväg. Vi ska till min farmor och farfar. Jag har för mig att det var 2 vi skulle vara där. Jag är inte säker, jag får kolla sms:et igen. Men jag tänker att jag ska skriva... Oj, nu glömde jag göra strecket. Säten. Lila streck. Jag tycker inte om att göra strecket ovanpå den svarta pennan för att bläcket blir typ helt konstigt. Och här får det också bli så här allt som jag inte har hunnit med. Så kanske jag hinner att göra det antingen på morgonen innan vi ska köra eller på kvällen när vi har kommit hem. Jag tror dock att vi kommer komma hem ganska sent, så jag tror nog inte jag kommer orka, men vi får se. Sen här så skriver jag veckans mat. Det får bli macka med jordnötssmör och banan. Jag har faktiskt inte kommit på någon lunch än. Middagen är också lite så här, jag vet inte riktigt än. Finns det någon klistermärke jag kan använda kanske? Den här kundvagnen igen för att vi ska köpa mat. Just det, vi ska typ städa här. Så den dammsugaren kan få vara där. Men här har vi vecka 50 färdigplanerad. Det var allt för dagens planeringsvideo. Jag hoppas att ni har tyckt om den här videon. Ni får ha det jättebra så ses vi imorgon igen. Hej då!